Ja, då har vi kommit fram till långfredagen. Jag har ju börjat snacka om att man ska gå tillbaka till normaltid. Vi ska gå tillbaka till normaltid på fredag. Alltså måste vi flytta klockan en timme. Ja, så. Ska jag tala om för Tobias att jag fixar så långa fredag funkar? Ja, men hallå, Bosse. Jag fixar klockan nu. Jaha. Jag ska vara lång fredag. Ja, du tänker så. Så kan man också tänka. Jag ska berätta ett annat sätt som man kan tänka på. Jaha. Vet du, långfredag var ju den dagen när Jesus döms till döden. Nej. Jo. Och han får bära sitt kors ända fram till Golgata som betyder skallen där de korsfäste honom. Och för inte så långt tillbaka, jag tror, även när jag och far var pojkar, så brukade man... samtidigt? Nej, inte riktigt. Men nästan. Ja. Så var ju allting stängt. Du fick inte gå på bio på långfredagen, va? Inte ut och dansa och leva rövare. Det var tråkigt. Ja, det fick du göra de andra dagarna. Ja. Men inte på långfredagen. Ja. Och går vi ännu längre tillbaka så brukade man piska sig själv med björkris för att påminna sig om allt svårt Jesus gjorde. Nej. Och något mer som man kunde göra. Man stoppade sten i skorna för att plåga sig själv riktigt ordentligt. Men sånt håller vi inte på med idag. Nej, sånt håller vi inte på med idag. Nej. Men vi kan ju i alla fall minnas vår frälsare och hans dödsdag. Och även om det inte är stilla i samhället idag så är det det i alla fall i kyrkan. Och om man tittar riktigt noga på korset så ser man faktiskt att det är en nyckel. Korset är en nyckel in till Guds rikes hemligheter. Ja, men de korsfäste alltså honom ute. Utomhus? Ja. Det var ju ett straff som man fick om man inte var romersk medborgare. Var man romersk medborgare blev man helt enkelt halshuggen. Snabbt och smärtfritt. Det var förnedring detta. Det var förnedring. Mycket förnedring. Mycket stor förnedring. Ja. Sen måste man ju göra någonting med kroppen. Det kom en man som hette Josef från Arimataya. Ja. Som hade låtit hugga ut en grav åt sig. Och han sa, den graven skulle jag vilja ge till Jesus. Ja. Så när Jesus... Ja, man högg ut den ur en klippa. Och när Jesus väl hade dött så tog man ner honom från korset, lindade honom och la honom i grottan eller graven. Och Pilatus lät sätta en stor sten framför, för han var rädd att lärjungarna skulle komma och röva bort Jesus och sen säga han har uppstått. Ja, som det blir. Jag tror vi släcker det här.